Hej och välkommen till den här tips- och tricksfilmen från ESRI Sverige Support. Jag heter Kerstin Nordström och ska tipsa om hur du kommer igång med ArcGIS Pro. ArcGIS Pro är en modern 64-bitars GIS-applikation som ingår i desktop-familjen. Har du aktivt underhåll för ArcGIS Desktop så ingår också ArcGIS Pro. Du kan också köpa ArcGIS Pro utan att ha tillgång till ArcMap. ArcGIS Pro är ett fristående program som installeras separat från ArcMap och du kan köra applikationerna parallellt om du vill det. Precis som i ArcMap där du kan ha flera kartdokument och öppna samtidigt kan du ha flera ArcGIS Pro-projekt öppna samtidigt. Din licensnivå och dina tillägg är samma som du har i ArcGIS Desktop i övrigt. Har du nivåstandard i ArcMap har du även det i ArcGIS Pro. Har du tillägget Spatial Analyst i ArcMap har du också det i ArcGIS Pro. Det finns hjälpdokumentation på webben via den här länken. Och den ger omfattande information om systemkrav, hur du laddar ner och installerar, vilka licensieringsformer som är möjliga med mera. En uppenbar skillnad jämfört med ArcMap är gränssnittet. I ArcGIS Pro så är det en projektbaserad katalogstruktur. Du har tillgång till kontextuella menyer och funktioner där datatypen bestämmer vilka verktyg och menyer som aktiveras. Du har en lättåtkomlig menyflik för visning av lager som också aktiveras beroende på vilken datatyp du har aktiv. Du har möjlighet att visa 2D och 3D i samma applikation och du kan docka parallella vyer. Du kan alltså visualisera 3D-data i ArcGIS Pro utan att ha tillgång till 3D-analyst. Om du däremot vill komma åt de verktyg som ingår i tillägget så behöver du 3D-analyst. Du kan använda flera layouter i ArcGIS Pro. Du kan anpassa dina menyer och verktygsfält på ett enkelt sätt och du kan använda det som kallas för favoriter för att spara mappkopplingar och ArcGIS-serverkopplingar med mera. Det är också väldigt enkelt att dela data till olika portaler. Du ansluter enkelt till flera olika stycken och sen väljer du vilken som du vill ha aktiv. När man skapar ett nytt projekt i ArcGIS Pro så ser ingångssidan ut så här. Och då kan man välja om man vill skapa en ny mapp för sitt ArcGIS Pro-projekt där projektet med tillhörande filer skapas. Eller så väljer man att inte göra det då. I Settings och Options kan man också ställa in andra förhandsval som till exempel koordinatsystem i kartor, lagringsplatser för data och alternativ för redigering och geobearbetning. Katalogfönstret visas ute till höger normalt sett och här får man då en god överblick över innehållet i projektet med de olika data man har lagt till, de geodatabaser man har kopplat sig till, verktygslådor man har skapat och så vidare. Det är ett händelsebaserat gränssnitt. I exemplet här så är det LIDAR-data som är det aktiva lagret och då visas menyer och verktyg utifrån den datatyp som är vald. Väljer man ett rasterlager eller ett vektorlager så anpassas menyerna och fönstren till den datatypen då. Att ansluta till och använda portaler är enkelt i ArcGIS Pro. Via projektfliken kommer man åt fönstret för att lägga till och hantera portaler i applikationen. Man väljer sedan vilken av de här portalerna som ska vara den aktiva. Och man har möjlighet att vara inloggad på flera portaler samtidigt.
När man väl har en aktiverad portal så kan man också komma åt de data som finns där i just den aktiva portalen. Byter man aktiv portal så kommer man åt data från den portalen då, så länge man är inloggad på portalen i fråga. ArcGIS Pro är noden för delning inom ArcGIS-plattformen. Det finns då en meny i övre kanten med olika alternativ för delning. Det kan vara projektet, man delar en karta, en layout eller vad det nu kan vara. Beroende på vad jag vill göra och vilka datatyper som är aktiva, om det är en scen eller karta, så dyker det upp olika tillval i de här menyerna. Verktygen visar fördelning av lager visas också som en kontextmeny om man högerklickar på lagret i kartan. Så vi tar en kort introduktion till ArcGIS Pros gränssnitt. Vi har en projektflik till vänster. Här kan man göra specifika inställningar för projektet. Vi kommer åt vår licensiering, vilka tillägg som är aktiva. Vi får också veta om programvaran, vilken version det är och om den är uppdaterad. Här är vi inne i själva kartan. Vi har innehållsförteckningen ute till vänster med olika datatyper. Vi har utforska-verktyget som är både ett navigeringsverktyg och det verktyg som motsvarar identifiera-verktyget i ArcMap. Sen finns det en mängd andra verktyg i den här huvudmenyn. Också några exempel på interaktiva menyer. Här tittar vi på vektordata. Då ser vi att visningsfliken ser ut på ett visst sätt. Vi har tillgång till etiketter och vi har tillgång till attributdataredigering. Vi växlar till en rasterbild här, en satellitbild. Då visas den här visningsfliken på ett annat sätt. Vi har också en särskild imagery-flik med tillval som rasterfunktioner och annat. Här har vi lidardata och på motsvarande sätt så ändras då meny och verktyg. Vi växlar till våran 3D-scen och här är menyerna interaktiva som tidigare. Och här visar jag också hur man kan docka och länka navigeringen mellan kartan och 3D-scenen. Som jag nämnde är katalogfönstret centralt i Pro. Det är här som vi strukturerar våra kartor och scener, verktygslådor, layouter, stilar, serverkopplingar, arbetsflöden och mappkopplingar. I fliken favoriter så hittar jag det som jag, de data eller foldrar eller de servrar som jag har lagt till som favoriter. Och de är väldigt lättåtkomliga. Och sen uppe till höger så har jag tillgång till mina portaler. I katalogfliken finns också det som kallas för historik. Där jag då kommer åt mina körningar av geobearbetning. Ja, men jag jobbar i ArcMap och vill komma igång snabbt i ArcGIS Pro. Hur gör jag? Då importerar du dina kartdokument. Här har vi ett ArcMap-dokument med två dataramar. Det är vektor- och rasterdata inlagt här. Och vi har också en layout. Jag har också ett ArcScene-dokument med ungefär samma data. Sen går jag in i ArcGIS Pro. Jag letar reda på min mapp där jag har kartdokumenten.
högerklickar, import and open. Och när det gäller då mitt kartdokument, mitt ArcMap-dokument, så skapas det utifrån två dataramar, får jag två stycken kartor. Och utifrån layouten får jag en layout. Sen gör jag samma sak med mitt ArcScene-dokument. Och då har jag importerat och kommit igång direkt med både en karta och en scen och en layout. Och data i de här båda fallen refererar ju till samma datakällor som jag har i ArcMap och ArcScene. Vad behöver jag tänka på då om jag nu vill komma igång med ArcGIS-Pro? Licensieringsform. Det finns olika typer. Named user som kopplas då till ArcGIS Online eller en Enterprise-portal. Och det är kanske den vanligaste licensieringsformen. Men det finns också single use och concurrent use beroende på hur ni vill ha det i er organisation. Systemkraven. Finns också på hjälpdokumentationen för ArcGIS-Pro. Här är det ju viktigt att kontrollera och följa upp så att den miljö ni har i organisationen kan hantera ArcGIS-Pro. Vill du veta mer om hur du kommer igång med ArcGIS-Pro? Ladda ner programvaran från Maestri, installera och licensiera. Sedan kan du snabbt komma igång med några korta övningar med dokumentation som du hittar direkt på ArcGIS Pros hjälpsida. Du kanske vill gå någon av Esri Sveriges lärarledda utbildningar. Och sen har du som underhållskund också tillgång till många kostnadsfria kurser genom Esris e-learning site. Tack för mig och lycka till i ArcGIS-Pro!